Peter Untersteiner kliver in mot vinnarcirkeln och applåderas och gratuleras efter segern med Tears in Heaven. Peter som sa bättre än någonsin var han ju senast, och det får du hålla med om nu med, va? Ja, han gjorde ett fint lopp, och det var ju väldigt överraskande positivt för oss att vi kom till ledningen där efter ett varv, och då sprang han bara och klippte med öronen och tyckte det var jättekul, för det var väldigt länge sedan han gick i ledningen. Hur tänkte du kring det draget då? Ja, Thomas hade ju hängt i tredje länge, och så tänkte jag släppa fram han utanpå ledaren innan någon annan kommer, men det blev ju ännu bättre än så. Vad säger du om de här två segrarna som Tears in Heaven har tagit nu? Jo, två har funkat riktigt fint i travet och presterat två bra lopp. Så ja, det är en rolig tävlingshäst, och det blir nog en slitare på V75, det tror jag. Rolig är den här tävlingshelgen för er också. Hur känns det nu att vara andra tränare och att Johan kliver in och har tre hästar i derbystoet och tre hästar i derbyt det här året? Jo, det känns jättebra. Vi är ju ett stort team som jobbar bakom, och second trainer som jag är, jag är ju lite nytta också. Så det är, nej, men hela teamet gläds med detta, och det är ju inte en enmanshow det här vi håller på med, så det känns jättebra. Hur roligt är det att få jobba ihop med Johan på det här viset? Jo, det är ju underbart att få uppleva detta, och vi kommer så bra överens, och han är chef och jag accepterar det, och så vi har det verkligen bra. Får vi vara friska, så får jag vara frisk, så kan jag nog göra nytta i stallet 10 år till, som det känns. För jag älskar ju att jobba med detta. Älskar du att köra loppen lika mycket fortfarande? Jag kör inte så mycket. Johan är ju första kusk. Men nu för dagen har vi igång så många hästar. Så när jag är på hugget, och vilket jag är nu, så tycker jag det är jättekul att tävla. Härligt att se. Grattis, Peter. Tackar. Peter Untersteiner alltså, tillsammans med Johan Untersteiner, tränade Tears in Heaven. Och vi ska se om vi kan få ett snack med en av ägarna. Vi hade en som hade fyllt 75, men han får gå ut och ta lite fotografier. Ta lite bilder först, så tar vi ett snack sen efteråt.